här programmet ska handla om integrations- och mångfaldsrundan, eller integrationsveckan som den brukar kallas, som hölls här i Lund sista veckan i maj. Och det här var verkligen en händelserik vecka. Den som tar sig en titt i programmet så här efteråt imponeras säkert över alla olika aktiviteter som kunde erbjudas lundaborna. Det var bland annat utställningar, föredrag, teatrar, workshops och musik lite varstans i stan. Massor av olika föreningar, studieförbund, bibliotek och skolor var inblandade. Och vi på Livs, vi invigde veckan på Stortorget med dansmusik, politisk debatt, flaggknytning, öppnandet av utställningen med bland annat konstnärer och arkitekter med olika etnisk och kulturell bakgrund som hölls i Stadshallen under hela veckan. Och vi ska snart fördjupa oss mer i det här, men först ska vi höra lite musik från invigningen. Och det är Livs egna nystartade musikensemble som spelar. Vi kommer att fortsätta med ett öppningstal av invigningen av Torsten Kjernusson, integrationsrådets ordförande. Efteråt kommer vi att göra den traditionella knytceremonin av världens alla flaggor. Sen kommer en diskussion eller debatt om Lunds kommuns integrationspolitiska handlingsprogram. Och på slutet, vi har förberett ett kort kulturellt program. Livs nu etablerade musikgrupp, de här mina vänner här, andra. Vi kommer att spela folkmusik från olika kulturer från Lund. Välkomna! Ja, jag får väl börja liksom Bela och säga hej. Mitt namn är alltså Torsten Kjernusson och jag är ordförande i integrationsrådet, Lunds integrationsråd, som är direkt underställd kommunstyrelsen. Det är en ära för mig att få lov att inviga denna utställning som Livs har arrangerat här inne, och jag hoppas verkligen alla går in och tittar på detta, och den kommer att finnas här under hela veckan. Så det finns möjligheter att komma tillbaka. Det finns även möjligheter att köpa lite kort och liknande från UNICEF. Och det är en god gärning. Jag har också lovat att berätta lite grann vad integrationsrådet sysslar med. Och det är att få en bättre tolerans och förståelse för våra nya lundabor som kommer till Lund. Jag är väldigt stolt just där över att få lov att vara lundabo, för jag uppfattar det som att det finns en väldigt stor tolerans och acceptans i Lund. Vilken kultur man själv föredrar tycker inte jag är så där väldigt viktig, utan tvärtom att man accepterar och respekterar den kulturen som andra har. Och man kommer ifrån
Tyskland, England eller Iran, Irak eller ifrån Färöarna. Det har ingen betydelse om man accepterar och tycker den kulturen är den bästa. Men samtidigt att respektera andras kulturer, det ser vi som väldigt viktigt. Vi arbetar just nu i integrationsrådet med att hitta goda exempel och utarbeta ett nytt handlingsprogram. Vi arbetar med i arbetsgrupper där arbete, mötesplatser, skola och kultur är fyra ingredienser. En viktig bit i det hela är naturligtvis arbete och näringsliv. Att alla kan få en försörjning när de kommer till Lund. Och vi har en väldigt duktiga tjänstemän som jobbar nere på Komvux med just den här biten. Och de gör ett väldigt imponerande arbete. Jag kan inte säga att vi har samma problem som många andra kommuner har. Och jag tror inte vi kommer att stå i heller med den inställningen som vi lever med här i Lund. Det är ingen som egentligen bryr sig om någon kommer här på Södergatan i en skit i överallt eller man kommer igen på en cykel i frack och hög hatt. Det ska mer till. Så att toleransen i Lund är väldigt hög. Och med dessa ord så vill jag alltså inviga den här utställningen och vi börjar med att knyta banden. Ja. Invigning av integrationsvecka på Stora torget hade Livs bjudit in kommunpolitikerna för att diskutera och debattera integration och mångfald. På plats var Margareta Dufsjö som är socialdemokrat och kommunalråd. Och det här slår ju väldigt hårt faktiskt på de som kommer till kommunerna. Vänsterpartisten Nit Lurimer som sitter i fullmäktige och i tekniska nämnden. Integration i hur människor utifrån kan få plats i vårt samhälle. Från Miljöpartiet kom Johan Mattsson som sitter i utbildningsnämnden. På ett mer centralt sätt. Och vi håller i och för sig på att utvärdera det nu effekten av det, men det är mycket pekar på att antalet timmar har minskat.
Från Kristdemokraterna Agneta Lindskog som sitter i fullmäktige och är socialnämndens vice ordförande. Vi har en tradition med högt utbildade invandrarbakgrund som har höga tjänster inne på lasarettet. Från Moderaterna deltog Carl Axel Axelsson, vice ordförande i barn- och skolnämnden. Det här gav då rektorerna möjligheter att samordna, i vissa fall kunde det tidigare bli individuell undervisning. Och från centerpartisten Alexander Stavreski, ersättare i socialnämnden. Folkpartiet fick tyvärr ställa in i sista stund på grund av sjukdom, men annars var uppslutningen väldigt bra. Paneldebatten handlade om såklart integration och mångfald här i Lund. Lundaborna fick också chans att ställa sina frågor direkt till politikerna. Jag brukar säga enkelt, ge mig arbete idag och då är jag integrerad imorgon. Arbete är huvudpunkten som måste vi jobba med. Vad gör ni angående arbete? Och det är Sofia Lind, vår reporter från Livs som leder debatten. Vi kan börja därifrån. Så du vill säga vem du är? Det hördes lite dåligt, så att jag kan säga igen. Carl Axel Axelsson från Moderaterna. Nita Larmer från Vänsterpartiet. Margareta Dogö, Socialdemokraterna. Och Johan Mattsson här från Miljöpartiet de gröna. Peter Lindskog från Kristdemokraterna. Oh, okej, här kommer det till. Ja. Det var alltså... Det hörs lite dåligt här. Det är alltså Alexander Stavreski från Centerpartiet. Kan vi höja den mikrofonen kanske? Det hörs lite dåligt. Om du provar att prata igen. Hallå? Ja, som sagt, vi ska alltså ha en diskussion, eller en debatt, vi får se hur hette vi, om integration och mångfald. Och det är jättekul att så många kunde komma. Jag kan börja med att berätta att jag läste en artikel i tidningen City faktiskt för 2 månader sedan. Där det står att utlandsfödda har bäst chans att lyckas i Lund när det gäller skola och det gäller att få jobb. Och då tänker jag fråga er, det låter ju jättebra, men finns det mer? Vad kan vi bli bättre? Vad tycker ni är de viktigaste frågorna när det gäller integration och mångfald som man ska jobba med från kommunpolitiskt håll? Ja, arbete är en av de allra viktigaste frågorna, det är att vi är del av samhället och känner att man är bra. Ja, okej. Ja, arbete är en del utav det, men i första hand att bli väl omhändertagna när man kommer hit och att man känner att här får jag en möjlighet, en chans, och då gäller det bostaden också. Och det kan alltså Lund bli bättre på, tycker du, eller? Ja, absolut. Hur då? Absolut, ja. Vi måste se till att vi bygger fler bostäder så att alla får. Det gäller även de som kommer hit som nyanlända. Sedan så fort som möjligt att man som vuxen får komma och få utbildning, men för barnens del att de får förskola och sedan också stöd i skolan. Vad tycker ni andra? Finns det frågor som Lunds kommun kan bättre på när det gäller integration och mångfald? Vad tycker du? Ja, jag kan ju haka på det Margareta säger om bostäder här. Det som är viktigt då är att man har en blandad bebyggelse så att man blandar exempelvis bostadsrätter med hyresrätter så att man kan öka chansen den vägen. Alltså det är ju, när vi pratar om skolan så jag har varit med i en grupp i integrationsrådet, blandning av politiker och medlemmar av Livs som har diskuterat detta då. Och då har vi kommit fram till bland annat att när det gäller skola då så är det viktigt att man har med sig föräldrarna till de nyanlända naturligtvis för att man ska synka ihop sitt synsätt mellan hem och skola. Det är en sån sak. Ja. Vad säger ni andra? Har ni några andra frågor som ni tycker är viktiga att lyfta fram? Jo, om jag inte ska upprepa vad han har sagt så tycker jag väl att
man ska komma in i arbetet väldigt tidigt. Man ska inte, redan på SFI-nivå så ska man på något vis komma in i samhället så att man får en chans att prata det här nya språket med någon. Och där tycker jag mycket mer att göra. Jag tycker att man ska, det är väntetiderna som ska bort. Och man ska riktigt känna att man blir omhändertagen. Ja, nu hörde det är lite dåligt här, Agneta, men det lyfter fram det här att man skulle veta att få redan under SFI-perioden ska man ha närmare anknytning till arbetsmarknaden. Nej, inte anställning. Närmare anknytning. Man kan vara volontär på äldrevården. Det är många äldre som pratar andra språk. Kan man göra något åt telefonen kanske? Att man redan under SFI-perioden har möjlighet att kanske vara volontär eller praktisera ute i äldreboende eller på andra ställen så man snabbt kommer in och får en chans att prata det nya språket och känner att det händer något. Det får inte gå för långa perioder innan man är integrerad. Det tycker jag är jätteviktigt. Ja, det håller jag med. Jag tycker att det är en sak som vi kan, om man går tillbaka till skolans skolor, det är att modersmålsundervisning måste återgå till att vara ett seriöst och väl sett del av vårt stad. Den här raderas nästan totalt just nu, den håller på att totalt saboteras. Ja, vi ska återkomma till modersmålsundervisning är jätteviktigt. Men den andra tanken är att nu pratar vi väldigt mycket om integration i hur människor utifrån kan få plats i vårt samhälle. Men jag vill också inkludera hur vårt samhälle kan lära oss från de människor som kommer och hur vi också integrerar dem och andra tankarna och hur vi utvecklar vårt samhälle. Det är tvåvägskommunikation, det är inte bara en envägskommunikation. Okej. Okay. Jag glömde säga det. Varian Lunds kommun har ju då en definition på integration som är att det är en ömsesidig process mellan olika grupper och att man inte ska behöva ge upp sin kulturella bakgrund eller sin... Är det en definition som ni alla delar? Eller är det någon som har något annat däremot? Okay. Nej, absolut. Ja, det har vi. Ja, då vet vi... Det är alltid en kompromiss. Ja. Men då vet vi i alla fall vilket begrepp vi pratar om när vi pratar om integration. Det är bra att veta. Jag tänkte säga det här med, om vi ska fortsätta prata om arbete. Bara på Livs finns det ju massor av människor som är högutbildade och akademiker som inte kommer in på arbetsmarknaden här i Lund och i Skåne. Och då undrar jag, hur kan det få vara så här? Alltså, vad kan man göra åt det från kommunalt håll? Vad kan ni politiker göra för att förändra det här? För det är ju synd att människor med jättestora resurser jag inte får chans då att liksom, praktisera sina yrken. Är det någon som... Vill du svara på det? Du nickade Johan Mattsson, jag vet inte, från Miljöpartiet. Ja, alltså det vi jobbar med i de här integrationsplanerna, det är ju, och det är så på nämnderna att man har att man hela tiden kollar hur många procent av de anställda i respektive förvaltning har utländsk bakgrund. Och att man för att helt enkelt säkerställa att det ska bli så att man inte ska bli förfördelad bara förfördelad vid ett anställningsförfarande ska jag säga, bara för att man har ett efternamn som inte är Svensson eller Andersson. Det är ju helt självklart att man inte ska bli det. Så att det man från politiskt håll kan jobba med är ju faktiskt att se till att nivån på, alltså relativa nivån på anställda i förvaltningen med utländsk bakgrund, den inte blir för liten helt enkelt, och det görs ju också. Du Margareta, du nickade från Socialdemokraterna. Ja, det kan jag bara instämma i, men här handlar det ju också om att vi aktivt verkligen ser till på hela arbetsmarknaden att vi hjälper till med det här. Nu det är många som har varit arbetslösa under många år. Och som situationen är nu så har det ju inte förbättrats i det här läget. Jag kommer precis nu ifrån en konferens som har varit på universitetet. Där man nu håller på att titta på vad kan vi göra gemensamt för att möta den situation som det är nu. Och det gäller alla lundabor oavsett vad man har för bakgrund. Där man på universitetet tillsammans med kommunen måste titta på olika utbildningsvägar. Sen är det här en fråga för arbetsmarknaden att ta. Här har vi från Socialdemokraterna lagt ett förslag om att starta
att se till att hjälpa dem som verkligen behöver komma ut på arbetsmarknaden. Du vinkade också, Carl-Axel. Du är från Moderaterna, kan jag säga för den som inte... Och igen så är det också en fråga om hur snabbt man kan lära dem svenska språk. Så vi är en nyckel till svenska arbetsmarknaden. Ja, det var några andra före. Du var före Kristdemokraterna, Agneta. Jag tycker vi har i Sverige väldigt dåliga att ta hand om den faktiskt den kapacitet man kommer med när man är utbildad i ett annat land. Och vi har inte varit bra på att ta hand om det. Jag tror det är lite bättre nu och jag tror det är bra i Lund därför att vi är en universitetsstad. Vi har en tradition med högt utbildade invandrare, alltså människor med invandrarbakgrund som har höga tjänster inne på lasarettet. Och vi har ett universitet där man också är van att se människor som kommer från ett annat hemland så att säga. Och så vi kanske inte är värst i Sverige, men vi har varit mycket dåliga på att ta hand om folks högskolor. De kan ha jobbat med högkvalificerade jobb utomlands under många år. Så kommer man hit och får man ett jobb som inte alls motsvarar kunskaperna. Och där tror jag vi håller på att bli bättre. Där tror jag vi har varit arbetsmedvetet med att ta hand om folks ursprungskunskap. Det är ju en resurs. Det är ju en enormt resurs det som jag inte tagit vara. Du vinkade också, Anita. Jag tycker det är också viktigt att man uppvärderar de kvalifikationer och de kunskap som till exempel de som jobbar inom äldrevård och har ett annat språk bör ha den reflektera i sin lön och i sin kunskap och i sina möjligheter att jobba. Men det här står då i Lunds kommuns integrationspolitiska handlingsprogram, så gör man inte redan där då, tycker du? Det tror jag inte man gör på den nivå som jag menar man borde göra. Samtidigt som det är självklart att man måste stödja en förståelse och en läsning av svenska. Men man ska också uppvärdera kunskap som finns. Så kanske inte är precis i samma linje som vad vi är van vid att säga dem. Där är vi lite svar på. Vi har mycket att lära fortfarande i Lund. När ni pratar om att lära sig svenska så är det klart att det är jätteviktigt som invandrare att lära sig svenska. Men ett led i detta är ju faktiskt att bli säkrare på sitt eget hemspråk. Det finns alltså ingen motsättning mellan att lära sig svenska och att kunna sitt hemspråk bättre, utan tvärtom så visar ju mycket forskning på att ju bättre du är på språk generellt, desto lättare har du att lära dig språk ytterligare. Och därför är det väldigt viktigt att vi slår vakt om hemspråksundervisningen. Nu är det ju så att om jag nu ska få till lite debatt här och provocera några av majoritetens företrädare, så jag ska säga att Miljöpartiet sitter i opposition nu i kommunen. Så är det ju faktiskt så att vi har infört ett system här som innebär att de facto att antalet modersmålsundervisningstimmar har sjunkit, och det är efter att den borgerliga majoriteten i utbildningsnämnden har infört ett system där skolorna ska beställa hemspråksundervisningstimmar. Oppositionen där hade förespråkat att man reglerade detta centralt istället i kommunerna på ett mer centralt sätt. Och vi håller i och för sig på att utvärdera det nu, effekten av det, men det är mycket pekar på att antalet timmar har minskat, och det tycker vi är djupt olyckligt. Ja, jag ska bara säga det, att det står ju också i det här integrationspolitiska handelsprogrammet att hemspråksundervisning ska jämställas med andra skolämnen och att det ska vara likvärdigt. Så vi kan hoppa över till den frågan direkt. Alltså man gjorde en förändring i Lund för ett tag sedan som många uppfattar som negativa. Att ibland måste eleverna ta sig till andra skolor för att få ta del av hemspråksundervisningen. Och det här låter ju konstigt. Ska det vara så här? Prioriterar man hemspråk i Lund egentligen? Vad säger du, Carl-Axel? Svara på det då. Det är vi som ändrade systemet. Det är alltså riktigt som Johan säger att vi ändrade att det var skolorna som beställde. Tidigare var det hemspråkslärare, de som också producerade tjänsten så att säga, som avgjorde efterfrågan. Det här gav då rektorerna möjligheter att samordna. I vissa fall kunde det tidigare bli individuell undervisning. Nu enas kanske några skolor att eleverna får gå till närmaste skola så att det blir gruppundervisning. Dessutom så har lärarna större möjligheter att
anpassa efter schemat så att man kanske tar bort dem från den allra viktigaste lektionen till hemspråksundervisningen. Vi har tittat på årsanalysen och vad vi kan se så är det ingen som efterfrågar här språk som inte har fått det. Dessutom är det en laglig rätt man har, så vi har inget val. Men vi ska ändå titta på den fördelningsresursen som styrs av utrikesfödda. Och det är möjligt att vi kommer att titta rätt på om så det är möjligt så det är möjligt att det kan komma att återställas som vi som på det gamla systemet då? Att det kan bli... Utvärderingen är inte riktigt klara. Just det, nej. Så kanske blir det då tillbaka till det gamla systemet som många uppfattar som bättre då? Inte systemet utan resursförändringen. Var det någon annan som vinkade? Ja. Så vi har mycket att vara stolta över. Den utbildning som vi har haft för skolbarn, förskolebarn och skolbarn genom åren. Och där Lund har varit framgångsrika. Och det är grunden för att man sedan ska må bra i skolan när man växer upp. Och det är också grunden för det fortsatta livet i Lund. Och då är det är tyvärr så att det här är negativt. Det har slagit negativt. Vi ser att det är lärare som idag inte får en chans att undervisa. Om man nu ska göra utvärderingen, ja. Men när det finns saker som man har sett det här fungerar bra, då är det här en sån del där det är negativt att man har försämrat det. Och när vi talar sedan om invandrares möjlighet, alltså vuxna invandrare, där har vi nästa steg och det är komvux. Komvux som vi måste verkligen värna om. Och se till att man får hjälp och stöd. För annars man kan säga att ja, man ska lära sig språket. Men drar man ner på komvux så har man inga möjligheter att klara av det. Man måste få all hjälp och allt stöd som går ifrån början. För att både jag som enskild person och familjen ska må bra. Du är lite från Vänsterpartiet, du vinkade också. Jo, nej, jag bara, vi får se vad kommer ut av den här utredningen. Men jag blir lite upprörd när man pratar om att alla som vill ha modersmål som har frågat efter dem får den. Men om man gör villkor för att kunna ha sin modersmålsundervisning svårare och svårare, så det är klart att ungarna inte vill ha den. De vill inte ha 20 minuter när det bryter upp en halv, två andra ämnen. Det är en massa saker som har blivit mycket, mycket sämre på modersmålsundervisning. Och det finns ingen chans att man kan övertyga mig att det är någonting annat. Det är en riktig nedbrytning av hela en verksamhet som fungerade otroligt bra. Det var bäst i Sverige. Det fanns en massa bevis för att den var bäst i Sverige. Och nu går man till ett helt annat system som kan inte och kommer aldrig att fungera så som den är. De har minskat ner timmarna för ungdomarna. Man har haft lärare som har bara 20 minuter med sina barn en gång i veckan. Vad kan man göra? Det är det klart man ger upp. Vi får se då, eftersom man sa här nu att man ska titta på utvärderingen totalt eller en gång till och se vad som händer. Jag tänkte fråga, är det någon som vill ställa några frågor till politikerna? Så välkommen. Mikrofonen. Man får gå fram hit och dela mikrofon, så provisoriskt bara vara. Avad från Livs. Vi talar egentligen om hemspråk. Men vad händer? Man går på SFI, lär sig svenska, sen hem, tittar på arabisk TV eller kurdisk eller vilket som helst. Grannarna är också det där språktalande. Så egentligen behöver vi mötesplats var vi kan få de flesta invandrare in i samhället, in i olika områden. Jag har till exempel ett projekt som jag håller på att göra med den. Och det är nämligen att ta några till ålderdomshem. Där sitter gamlingar och har ingenting att göra, totalt isolerade. Så de kan ha sällskap med de här invandrare och sen invandrare kan lära sig språk. Sådana program måste vi ha för att väcka egentligen intresse och få dem att verkligen komma in i det här. Tack. Jag måste få säga några ord här om modersmålsundervisningen. Du kan kanske säga först vem du är. Presentera dig lite kort. Säg vad du heter. Gunde Lankarstrand Lindström.
och jag har varit med i skolan och språkgruppen i integrationsrådet. Och det är nämligen så här att modersmålsundervisningen är en rättighet enligt skolförordningen och skollagen. Och det är någonting som man har gått emot i Lunds kommun. Man har gått emot skollagen och skolförordningen. Det finns barn som ännu inte har fått riktig modersmålsundervisning på grund av att man har skapat en princip att det ska vara 5 elever i en grupp. Och jag vet en grupp där det var 4 elever och de fick inte modersmålsundervisning. Och detta är mot lagen. Det är mot skollagen. Vi måste gå tillbaka till det gamla systemet. Det var rättvist. Det är inte rättvist det här systemet. Vad säger du, Karl-Axel? Har... Jag kan inte kommentera det här fallet. Jag kan upprepa det jag sa tidigare, men framförallt vill jag hänvisa till årsanalysen som förvaltningen ger ut och som är offentligt, och det är den jag tar stöd med. Jag kan säga att alla som har efterfrågat modersmålsundervisningen har också fått. Och som påpekas här, det är lagligt krav. Kanske vi ska lämna modersmålsundervisningen? Ja. Ja. Okej, Nita, du får sista ordet. Jag tänkte att det skulle kliva bort från modersmålsundervisning, men också påpeka hur otroligt viktigt någonting som kom upp lite tidigare, och det är bostadsområdena och hur de planeras. Hur man ska ha en mångfald i sin bostadsområde, det är hur stadsplanering är, så att man får grannar med varandra, så det finns en blandning av både hyresrätt, bostadsrätt och villor, om du vill, om de måste gilla tvungen finnas ibland. Men så att många människor på olika nivåer i samhället, som är på olika platser i samhället, möts självklart vid sin butik, vid sin... så det inte är så att alla med ens får... Men menar du att man inte arbetar med det här i Lunds kommun? Lund är otroligt segregerat. Vad säger ni andra? Är Lund otroligt segregerat? Okej, ja, otroligt segregerat, det håller jag väl inte med om, men det är klart att det finns en, det är klart att det är så att i Lund, så i vissa stadsdelar, så är andelen utrikesfödda väsentligt högre än i andra, det är klart att det är så. Och vad man kan göra rent konkret för att jobba med detta är ju till exempel det som faktiskt görs, alltså för nyanlända är det så att man aktivt erbjuder dem möjligheten att bo exempelvis ute i våra byar där man har en andel utrikesfödda som är väsentligt lägre, för att man inte ska få, för att man ska få till en integration och för att man ska lära sig språket, så är man helt beroende av att man har grannar, man har ett nätverk som faktiskt pratar svenska, som man faktiskt kan integreras med, som man kan ge och ta ifrån. Och om jag fortsätter här nu så vet jag att det finns kommuner, bland annat i Småland, som tillämpar något som jag tycker är mycket intressant. Så här, de har, om man är nyanländ, så får du en som nyanländ familj, så får du en svensk familj som kan, alltså på ett strukturerat sätt, så säger man att de är dina guider eller coacher eller så. Och de kan, du kan prata med dem, har du frågor kan du ställa dem. Och framförallt så får du då en verklig integration, och det tycker jag är någonting man kan fundera på i Lunds kommun också. Jag tänkte fråga dig, Agneta från Kristdemokraterna, eller Alexander från Centern. Vad tycker ni, är Lund en segregerad stad? En väldigt segregerad stad? Nej, det tycker jag inte. Jag tycker precis tvärtom, att Lund tillhör de städer i Sverige som är minst segregerad. Du, Alexander, ruskar också på huvudet. Du ruskade också på huvudet. Varför då? Jag tycker inte heller att det är en segregerad stad. Nej. Absolut inte. Du menar att man har inte de problemen här? Nej, jag satte på. Så här har vi olika sidor. Du vinkar här, Margareta, från Susanna. Ja, alltså det är... Att tala om det nu när vi ser dagligen om hur det ser ut i Malmö. Alltså
då är det inte en otroligt segregerad stad. Och sen är det ju precis som Johan säger här, att det finns delar i Lund där man har betydligt fler med invandrarbakgrund än vad andra har. Men det här, en del av det arbete som nu pågår i integrationsrådet, och det får vi ge en pluspoäng, där är vi ju delaktiga i alla partier, det är det här att hitta mötesplatser och där vi kan få en uppblandning. Sen är det också ett bra exempel, det är det här som man har gjort i Sävsjö, i Gnosjö i den småländska kommunen. Just det här att man har ett faddersystem, det är en del. Men jag tycker ändå att jag vill se ljus på det här, att vi jobbar med det för att hitta lösningar så att det blir mer uppblandat. Och det är också kopplat till den frågan som ställdes här. När man har gått på komvux så måste man få en chans till att träffa svenskar, eller för man kan tala svenska. Och det är någonting man måste arbeta mer med. Det är alldeles rätt. Det finns arbetsplatser där vi har till exempel äldre som gärna skulle ha kontakt, eller det är absolut nödvändigt, och då när man får tala det språk. Men det viktiga är att man får en chans att praktisera svenska språket med. Ja, jag tänkte vi kanske ska avsluta den här frågan, men först så hade du vinkat Axel och du också Niklas, så jag tänkte du, Carl-Axel, Moderaterna kan inte säga. Nej, det är fortfarande samma fråga. Lund hålls ju ofta fram som ett exempel på god integration, därför det finns en lång tradition att ha kommit människor hit från främmande länder. Och du, sen vill jag passa på att säga, ja, det var klokt det du sa, och jag instämmer i det också. Du är nyttra från Vänsterpartiet, vill du också säga något? Det är fortfarande det finns helt klart skillnad i olika bostadsområden, och det är inte bara en rent invandrare, inte invandrare, men det är helt klart att det finns en klasskillnad i bostadsområden, och de är klassintegrerade, inte klassintegrerade. Så det finns de rikare som bor i en enda stad och de fattigare som bor i en annan enda stad. Okej, sista ordet går till dig, tror jag. Agneta Lindskog från Kristian. Ja, det är klart, när man kommer till ett nytt land, så innan man har hunnit bygga upp en tillvaro, så bor man kanske i de här, alltså i de lägenheter som är lättast att få och som har billigast hyra. Men om man ser generellt i Lund, så finns det också exempel på invandrare som bor i professorstaden och så bor i alla andra delar och så bor i villorna och så vidare. Så det går att bli integrerad i Lund, och det är det vi strävar efter. Ja, vi har en fråga härifrån Abad. Jag brukar säga enkel, ge mig arbete idag och då är jag integrerad imorgon. Arbete är huvudpunkten som måste vi jobba med. Vad gör ni angående arbete? Att hitta arbete för de är arbetslösa, hundratusentals. Ja, vem känner sig manad att svara på den frågan? Jag delar uppfattningen att det är jätteviktigt att ha ett arbete, för då har du ju tillgång till hela nätverket du har på ditt arbete. Du får sitta i fikarummet och du får... Jo, du, men får alla tycker ju att man ska ha det, men hur ska man göra? Alltså... Ja, alltså det är ju hela tiden så att man måste jobba med att underlätta, exempelvis för kan vara mindre företag, och man måste försöka... Det är ett arbetsmarknadspolitiskt problem naturligtvis, och om jag ska... prata om det, så kan jag säga att ett bra miljöpartistiskt förslag som fanns under förra perioden på riksnivå är vi ju nu, och det är det så kallade friåret, som ju faktiskt är det bästa arbetsmarknadspolitiska reformen någonsin. Det vill säga att en fast anställd kan få ett friår och ägna sig åt någonting annat, och en arbetslös kan få hans eller hennes arbete under det här året. Det är inte tänkt som ett arbetsmarknadspolitiskt projekt, men det är det arbetsmarknadspolitiska projekt som har haft bäst effekt hittills. Så det är ett förslag vad man kan göra. Har ni andra förslag? Vad säger du? Nej, jag nämnde tidigare om det, så att nu börjar vi återigen det som vi hade förra perioden. Att lyfta upp arbetsmarknadsfrågorna igen. Och det är helt rätt som sägs här. Så när vi talade om Gnosjö,
och att faddersystemet, så är det så här att Gnosjö är en föregångare när det gäller arbetsmarknaden. Man säger att i alla som kommer hit, säger man i Gnosjö, första som sker är att de ska ut på arbete. De ska ut på en arbetsplats. Tyvärr så har ju de också hamnat i en svacka nu, men man har lyckats med det i väldigt många år. Och det är därför integrationen har gått så bra i Gnosjö kommun. Och här har vi mycket att lära. Men det är en del av kommunens ansvar. Då kan man inte skära ner på de delarna, utan här måste vi jobba med. Vad säger du, Karl-Axel, du vinkade där? Ja. Från Moderaterna? Den moderata linjen, det är ju arbetslinjen. Och de sätt som står till buds försöker man att främja den. Nu har vi en olycklig lågkonjunktur, men snart är den över och det är då man ska passa på att försöka få in nya grupper i arbetslivet. Vad säger du, Anita, från Vänsterpartiet i vinkel också? Jag är först med att arbeta, det är jätteviktigt, men jag vill samtidigt säga att då ska det vara arbete på fullt schyssta villkor, inom fullt betalt, inom med hela den paketet. Inte någon halvbakat arbete, inte något arbete som är en vid sidan om. För det är det som händer så ofta, speciellt när det är dåliga tider, så är det väldigt lätt att man utnyttjar de som har det sämst ställt till att ha arbetet på väldigt dåliga villkor och tillbaka egentligen i ett språksituation och i allt annat som inte alls ger dem integration och plats i samhället. Det är bara en utnyttjande och inte en plats i samhället. Så arbetet, ja, men fullt schysst arbete och ingenting annat. Vad säger du, Agneta, från Kristdemokraterna? Jag tycker det satsas väldigt mycket. Jag citerar då jämställdhetsministern, som jag tyvärr kan uttala namnet på, när hon var i Agenda igår och berättade att 70 000 utlandsfödda svenskar hade fått jobb i den nya satsningen som Alliansen har gjort under denna mandatperioden och som vi gick till val på. Det som har hänt nu, det är ju en ekonomisk kris som är det värsta sedan 30-talet, och den är jobbig för alla, va? Men efter den, för den ska ha ett slut, så kommer det ju jobbas intensivt med att få in alla i arbetet. Ja, då får du. Jag vill bara fortsätta på den linjen. Det hon inte talade om var ju hur många som har förlorat sina arbeten. Och det här slår ju väldigt hårt faktiskt på de som kommer till kommunerna. Och som det är gjort här så i Lund, så har man sänkt skatten, man har skurit ner både inom skola och äldreomsorg, och det tar arbetstillfällen. Och det är väldigt svårt att bygga upp igen. Kan du ruska på huvudet, Agneta? Ja, vi har klart olika uppfattningar där. En sänkt skatt i en kommun, dels så betyder det flera tusenlappar i månaden för en låginkomsttagare. Dels så betyder det ju att firmor och så vidare vill, alltså man etablerar sig i Lund, man flyttar till Lund så att skatteunderlaget blir större. Och då blir det ju också alltså ett större underlag som man kan använda för att kommunen ska växa på alla områden. Du ruskade också på huvudet, Nita, från Vänsterpartiet. Du ruskade också på huvudet. Flera tusen i månad är skattesänkningen för de som har låg inkomst. Det är ju skrattretten. Ja, här verkar åsikterna gå så här. Jag vet inte om vi ska lämna frågan och avrunda den här debatten. Men jag skulle i alla fall avsluta med en fråga. Det var mycket fokus på människor som är utlandsfödda. Men som det också står i Lunds kommuns integrationspolitiska handlingsprogram, så är ju integration en process som ömsesidig. Så hur ska vi integrera alla svenskar? Har ni några bra förslag? Som mottas de här? Säg dem. Alla dessa svenskar som kanske bara umgås med, då, med människor med svensk bakgrund och inte träffar någon annan. De finns ju också här i Lund. Hur integrerar vi dem? Säger du, Anita? Jag tror faktiskt att en av de saker som vi måste göra är att göra välfärd så även svenskarna känner sig tryggare och har tid och ork till att även titta utanför sin vardagsjäkt. Och då faktiskt har man mycket mer tid till att också integrera. Så ja, det är en helhetssyn på livet som måste lugna ner sig, som måste bli välfärd för alla, som måste vara att de som har det sämst får det bättre och de som har en alldeles för stor överflöd kan nämna ifrån sig. Har du något förslag, Alexander? Det var länge sedan du hörde dig. Har du något förslag på hur svenskar ska bli bättre integrerade i Lund? Var det en svår fråga? Genom att man ska bli lite sänka
egen nyfikenhet tror du. Och vad säger du? Ja, någonting helt konkret är det vi håller på med just nu, en integrations- och mångfaldsvecka naturligtvis, om man ska ta ett så konkret exempel. Så det är ju naturligtvis ett sätt. Sen är det ju, integrationen är ju som har konstaterats, alltså det är ju en process som pågår från två håll naturligtvis. Så är det ju bara, så att det är liksom samma åtgärd. Jag tror vi avrundar den, så går vi in och tittar på utställningen som inriks, eller? Ja, tack. Det ska vi inte göra. Okej, det ska vi göra, men innan måste vi spela några låtar. Ja, och vi tackar alla politiker som kom men, hit. Vi tackar till tack alla. Tack så gärna mycket för att ni kom. Jag har då fått en större publik, men man var glad för den publik man får. Den var också bra. Tack.